Tack, tack så mycket. Välkomna hit. Vad härligt att ha er här. Och livemusik är alltid underbart. Ja, jag ska bara berätta kort vad vi ska spela. Jag heter Erik Dahl och det här är Erik Dahl Ensemble. Vi ska spela tre låtar från en skiva som vi har spelat in och ska släppa i vår. Som heter Everyone's Too Sad for Everything. Och temat är ensamhet, ledsamhet kan man säga. Det är instrumentalmusik men tematiskt. Lite som den tidigare musiken som Karin pratade om med Le Guins roman. Och vi ska spela The Fragile Ones först. Och sen Join the Dots. Och sist en som heter Lagim. Och Lagim, det är samiska och betyder fjällbjörk. Och jag tänker att det är en fjällbjörk, det är någonting liksom starkt och knotigt som tål vad som helst typ. Så det är olika känslor i dessa låtar. Och nu ska inte jag prata mer utan vi ska spela musiken och så får ni ha det så trevligt. Thank you.
Thank you.